det är ju jättebra som du tänkte att du får chans att öva en del nu innan du ska gå in mot en brygga första gången. Man får känna på båten. Ja, men så är det lite grann. Vad ska vi upp där? Nej, det kommer inte gå upp. Nej, det kan inte. Nej, vi får gå upp den ön. Det är rätt bra. Ja. Bak efter den. Ja, jag ser de där. Där har vi de här röda fintarna där.